Jag tänkte prata lite om det spinala traumat idag. Ja. Oh shit, hur gick det? Jävlar, ja. Hur gick det? Nacken. Nu så är det jag. Och jag känner inget. Försök röra på fötterna. Nej, jag kan inte. Shit. Slappna av, slappna av. Slappna av. Varning. Tillbaka hit till rutan. Hörde ni vad han sa där? Ja, jag ska, men du måste ligga stilla. Helt stilla jag inte. Ring 112. Jag ringer. Jag ringer 112. Tristan heter jag. Jobbar på nummer 20 här i Lund. Och är spinalansvarig. Vad handlar då detta om? Det är att minimera de neurologiska bortfallen. Påbörja en mobilisering så snart som möjligt och genomföra en adekvat rehabilitering för att det här ska gå så bra som möjligt. När det gäller spinala skador, de icke-traumatiska skadorna, orsaken som till 50% kan man säga utav de neurologiska bortfallen, då är det tumörer till exempel. Det kan vara ett aortaaneurysm med brustet, det kan vara ett medfött fel, det kan vara en spontan blödning eller en patologisk fraktur. Men idag så är vi här för att prata trauma. Vad är det då som är det viktiga med trauma? Bara under de år jag har arbetat här så har vi har lite tekniska problem här, förstår jag. Försvinner både bild och ljud. Men vi är tillbaka här. Jo, som sagt, bara under de åren jag har jobbat här så ser vi en skift i vad det är för form av skador, vilka det är som kommer in med skador. Vi har en allt mer åldrad befolkning. Många patienter idag över 65 som är fysiskt aktiva får för sig att klättra upp höga höjder, har kanske något sämre balans och inte samma benkvalitet. Förr såg vi mycket trauma utav den här digniteten, bilar som kolliderade med varandra etc. Nu har vi mycket mer säkerhet, tänk i trafiken med mittvajerräcken, vi har säkrare bilar etc. Men det absolut vanligaste är då åldringar som faller ifrån stegar, man ska måla en vindskena, man ska klippa ett äppelträd etc. Det är fall i trappor och det är även de högre traumorna som vi kanske är de som man förknippar med den avancerade traumat. Vi har en del sportrelaterat, inte jättemycket skulle jag säga, en del ridolyckor och då som vi såg i början här, mountainbike-olyckor, lite skateboardolyckor och vidare. Vi har en del misshandel, inte speciellt mycket, står kanske för 3% av skadorna som vi får in. Men vad är det då som händer när nacken utsätts för trauma? Tänk er att huvudet är i storlek och vikten, har vikten av ett bowlingklot. Och det sitter uppe på den här tunna kotpelaren som egentligen är något underdimensionerad. Bowlingklot väger 5,5-6 kilo.
Och i traumaögonblicket så slungas den här vikten fram och tillbaka. Och är patienten dessutom påverkad av alkohol eller i ögonblicket förlorar medvetandet, så blir den här skadan än värre. Det finns inget muskelförsvar överhuvudtaget, utan det här stora bowlingklotet slungas fram och tillbaka och vi kan få en uppsjö av skador. Vilka strukturer är det som skadas? Det är ju mest uppenbara av det vi tänker på när man tänker skelettskada, är frakturerna ju såklart. Som här på bild, en tydlig luxation. Ska vi se om vi kan få pekaren. Där kotorna har glidit ifrån varandra och vi har en fraktur bak till med också en luxation. Vi har de stora musklerna, de stora trapeziusmuskulaturen till exempel. Det är inte så ofta vi ser stora slitskador i dessa. Men däremot så har vi en otroligt avancerad ligamentapparatur som sitter då djupare och mycket små muskler där. Utöver det så har vi de stora kärlen och de mindre kärlen. Vi har karotiderna och framförallt vertebralerna som då i halskotorna går in i kotorna, och om de slits isär så kan man få rupturer, skador på kärlen som kan leda till embolisering upp i hjärnan etc. Och sen har vi såklart ryggmärgen. Innan dess ska jag visa, det är trakea och esofagus också. Men framförallt så har vi då ryggmärgen. Som vi ser här inne, och nervrötterna som kommer ut ifrån den. Där vi kan få stora skador som leder till mycket lidande efteråt. För er som inte har sett ryggmärgen så hade vi en bild där. Så här ser den ut live när vi har öppnat. Det kanske inte är lätt första gången man ser den. Men detta är själva ryggmärgen. Den ligger på längden här. Här har vi gjort uppsyningar där det går trådar upp. Ifrån duran, den tjocka hjärnhinnan som ligger omsluter och skyddande medium kring ryggmärgen. I samband med skadan så är det ju en hel process som drar igång. Det är från skada till rullstol en oerhört komplex kaskad av händelser. På både strukturell nivå men också på cellnivå. Och det kanske inte är det viktigaste just här idag på en sån här traumadag som ska vara mer övergripande. Utan det viktiga som sker är ju egentligen vid impacten, själva skadeögonblicket, the primary injury. Och det är något som vi inte kan göra någonting åt. Frånsett prevention då såklart, som vi var inne på. Att vi har fått bättre bilar, vi har fått mittvajerräcken, vi bär hjälm när vi cyklar, kör MC etc. Och folk är mer medvetna om det hela. Man kanske inte dyker på okända vatten som det känns som man gjorde mer förr. När jag började här så tycker jag att vi hade ett par tre fall varje sommar. För väl så är det betydligt färre sådana fall idag. Däremot the secondary injury. Det som kommer att hända efter själva olyckan. Det är där vi kan göra skillnad. Och det är det vi måste försöka optimera så mycket som möjligt. Detta sker ju till följd av till exempel lågt blodtryck, för dålig syresättning, uppenbara felställningar som den skelettbilden vi såg tidigare där det ligger tryck an mot ryggmärgen. Det kan vara kota som har tryckts in etc. Vi kan också senare ha för lågt blodvärde, en nedkyld patient. Vi har ju... Det här med nedkylning är ju oerhört komplext och det får någon annan ta, men det har ju pratats och en hel del om att nedkylning är bra till viss del och det är det säkert, men för nedkyld patient är inte optimalt heller. Vi försöker optimera B-glukos också hos våra patienter. Men det viktiga då är att tänka på hur
har patienten någon neurologisk påverkan initialt? Ingen neurologi, bara ta det lugnt och undvika att patienten kommer till skada. För om det föreligger frakturer eller ligamentskador finns, så får man ju såklart ta hand om patienten på bästa tänkbara sätt. Stabilisera den så att man inte onödigt flyttar den för mycket. Paul var inne på det här med hur viktiga transporterna mellan olika sjukhus är. Ofta så sker ju vid en stor upptagningsregion och vi har ju patienter som kommer ganska långt ifrån Karlskrona, Växjö, Halmstad etc. Och när de ska transportera till oss, att göra det så säkert som möjligt. Man har ju oerhört gott om tid många gånger när det inte finns någon neurologisk påverkan. Så hasta inte, utan tänk igenom som verkligen behöver göra. Och ibland är det så att less is more, och trenden går kanske till att man gör mindre idag. Rent kirurgiskt vad det gäller att skruva och stabilisera. Man kan behandla patienter till ganska stor del med till exempel en halskrage. Nu är det en stor debatt om halskragar, både prehospitalt och interhospitalt. Det är en programpunkt för sig det. Men när neurologisk påverkan föreligger, då gäller det att handla snabbt. Och hur ska man tänka? Man ska nog tänka time is spine. Tidig diagnostik, följ den neurologiska utvecklingen och dokumentera den. Vad händer med patienten? Det är jättesvårt för oss att veta hur har patienten varit tidigare. Många gånger så faller det lite bort i rapporteringen. Hur mycket neurologi fanns egentligen vid skadetillfället, när de kom till primära omhändertagandet, och hur mycket är det då när de kommer till oss? Vilken riktning går det? Så ett snabbt omhändertagande på skadeplats utan att orsaka mer skada. Undvik att röra patienten för mycket. Se till att de uppbär då ett adekvat blodtryck och en adekvat saturation. Det är ju det man kan göra. Sen är det då det här med hur pass tidig kirurgi ska man utföra. Det finns ju mycket studier på det. Få som kanske har väldigt hög bevisgrad. Man ser i alla fall att cirka 25% opereras inom de första 24 timmarna. Och det är ju väldigt tidig kirurgi. Stora studier med early surgery. Då har de lagt gränsen inom 72 timmar, som jag tycker är för lång tid. Man har en del retrospektiv data med varierande resultat. Men man ser att tidig kirurgi är säkert att genomföra, och tidig kirurgi leder till mindre intensivvård och mindre intensivvårdskrävande patienter. Det finns en viss evidens att kirurgi under 24 timmar förbättrar outcomen ytterligare, men vi väntar på fler studier. Men vi vill ju såklart ta bort, om någonting ligger och trycker mot ryggmärgen, så är det ganska uppenbart att det skulle man vilja åtgärda. Och då tar vi fram den lilla kniven. Jag tror att man ska tänka mer, eller trenden går att tänka mer som vid skallskador rent generellt. Då med det här att transportera patienten till rätt instans. Där det finns rätt kringutrustning och rätt personal för att ta hand om patienten. Och så då tidig kirurgi om det är behövligt. Att det ska finnas en bra upparbetad intensivvård som är vana vid spinala skador. Och ett tidigt kontakt med rehabcenter. Vi kontaktar ofta rehabcenter i samband med att patienten har kommit till oss under första dygnet. Och säger att nu har vi fått in en spinal skada som kommer att med största sannolikhet att behöva en rehab efteråt. Och när det gäller skallskador så följer vi hela tiden det intrakraniella trycket, och sticker det iväg trots optimerad medikamentell behandling så lyfter vi på locket. Och det är väl kanske det man måste tänka mer med de spinala skadorna också. Att liksom hjärnan så behöver ju ryggmärgen oerhört mycket syre för att cellerna inte ska gå under. Så den adekvata saturationen. Vi ser till att uppbåda ett MAP, ett
ett medelaltärtryck på 85. Och det gör vi hos de, man pratar nu med dem, SPP, alltså spinal perfusion pressure. Att det är lika viktigt som hos hjärnskadade såklart. Även på de elektiva operationerna ser vi till att hålla, där det är till exempel en central spinal stenos i nacken. Där det är tryck mot ryggmärgen, men som är det att det inte har kommit under lång tid. Men under operationen, framförallt när man söver patienter, så finns det en risk att de sjunker i blodtrycket. Och det är oerhört viktigt att behålla blodtrycket. Det nya som vi kommer med här är egentligen att, som är det senaste tillägget vid traumatisk ryggskada. Och det är att man kommer börja med intraspinal tryckmätning. Likt de tryckmätarkateter vi lägger i hjärnan så har man i England nu börjat med intraspinal tryckmätning och någonting som heter duroplastik. Där vi syr in en liten graft i duran som jag visade tidigare. Man har öppnat duran över det svullna området och så syr man in en liten patch för att det ska finnas mer plats för ryggmärgen. Och så gör vi med hjärnan hela tiden. Svullnar hjärnan till så öppnar vi på locket. Är duran för spänd så öppnar man duran och ser till att hjärnan kan svälla ut något. Och planen är nu att man ska göra likartat med ryggmärgen. Så vi kommer att gå med i en studie här detta året förhoppningsvis. Multicenterstudie där merparten av patienterna kommer att ha som hand i London som har dragit igång studien. Men vi hoppas på att kunna inkludera några patienter till detta. Intensivvårdsbehandlingen då som är oerhört viktig att ha knuten till ett traumacenter som tar hand om ryggmärgsskadade. Syftet är ju motverka de sekundära patofysiologiska händelserna. Och det gör vi ju med oxygenering, monitorering och då blodtryck som jag har varit inne på många gånger här. Man ger dem stöttning kanske med noradrenalin etc. Och man ser att patienter med spinalskador har en bättre outcome om de får ligga på IVA och NIVA och ta som hand. Jag tänkte dra en sak till här. 2011, nu är det 10 år sedan, så var jag primärjour på den tiden och fick ett samtal om en patient som hade överroterat i en volt. En elitgymnast som dessutom var upptagen till av distriktspilot och hade hela världen framför sig, kände han. Han överroterade i volten som sagt och landade på nacken och kunde omedelbart inte röra sig överhuvudtaget. Likt den första patienten jag visade, den första filmen med mountainbike-åkaren som råkade ut för samma sak. Den mountainbike-cyklisten hade en mycket mildare skada och egentligen bara en spinal chock. Var initialt helt utslagen men opererades och är idag tillbaka och cyklar igen. Den här patienten tog som hand på skadeplats väldigt snabbt och fördes till Helsingborg. Där man gjorde den här CT:n där man ser en tydlig luxation där de övre tre kotorna har glidit fram och han har luxerat helt i facettlederna bak till. Här en CT-rekonstruktion på det. Han kom ner. Det tog 4 timmar från olyckstillfället tills det att han låg på operationsbordet här i Lund. Vilket är extremt snabbt. Han tar sig alltså strax utanför Helsingborg med ambulans. Transport till Helsingborg. Säkras, optimeras. Gör en CT. Vi konstaterar en otroligt allvarlig skada, kommer till Lund och hinner gå igenom en MR och sen upp på operationsbordet. Där vi stabiliserar honom för att kunna optimera postoperativ behandling och rehabilitering. Och det räcker med ett sånt här fall, det ska vi se här.
Ja, där ser ni. Jag pratade med honom för något år sedan här inför någon föreläsning jag skulle ha och bara klara att det var okej att använda materialet och hans fall i föreläsningen. Och han är idag utbildad civilingenjör och lever ett ganska normalt liv, cyklar och inte springer men går långa sträckor etc. Och det behövs egentligen bara ett sånt här fall under sin karriär. Jag är jätteglad att jag fick det så pass tidigt. För att man hela tiden ska försöka leva på hoppet om att saker och ting ska kunna gå vägen. Hela källan var helt optimal i detta fallet. Och han hade nog en ganska vid spinalkanal från början. Så att han hade optimala förutsättningar också. Men trots det så var han ju helt luxerad när han kom in i kotorna. Och han måste ha varit väldigt mycket mer komprimerad i själva skadetillfället. Men ett initialt omhändertagande med snabb avtransport, snabb stopp i Helsingborg för att konstatera att han behöver till en annan instans ta som han ur akut MR och så operation. Och sen en fantastiskt bra NIVA-vård och rehabilitering under månader och år. Men det kan gå vägen och det är det här vi alla jobbar för. Och det är fantastiskt. Hela vårdkedjan med alla personalkategorier.